Ja, hej allihopa och välkomna till en ny flygning med mig, DragonFly. Idag ska vi flyga denna vackra Airbus A320neo FlyByWire-modden upp från Arlanda till Kallax i Luleå. Vår departure time är 16.20 här nu. Så, jag tänkte väl att vi börjar väl med att förbereda flighten direkt här. Vi hoppar in i planet. Då tänder vi upp våran lilla flypad. Jag har förberett våran flygrutt på Simbrief. Simbrief är en sida för virtuell flygning där man planerar sin rutt och får fram all info. Ser vi att vi ska från ESSA till ESPA. Vi har lite regnmoln just nu över Stockholm och lite halvkast väder hela vägen upp verkar det som. Men det ska väl inte hindra oss från att kanske se solen. Vår flightplan har vi här. Vi ska från Arlanda bana 01 left. Vänster till Kallax bana 32. Vi har lite bränsleplanering. Vi kommer ha 6,5 ton bränsle. Vi har ungefär 2 ton extra ifall någonting skulle hända på vägen. Bara dubbelkolla lite här så vi kommer att ha en climb index på 11. Vad har vi vår där har vi flight level 370. Vad bra. Då kan vi väl ta lite external power och vi kan väl ta lite en stege här som kanske kan lasta våra passagerare om det nu finns här. Jajamän, här kommer vår external power så vi kan få lite ström till planet. Vi ska väl se om vi får någon stege kanske så vi kan lasta våra passagerare. Verkar inte finnas någon ledig vid gate 64. Så. Vi struntar i den. Så. Vi startar väl upp. Ger planet lite el. Nu har vi external power available. Så. Batterier 1 och 2 igång. Vi ser att skärmarna börjar lysa upp. Vi gör en liten check på planet. Så ska vi se. Idle på throttle-controllen. Parking brake on. Flaps up. Perfekt. Jag tänker göra så att vi sätter igång navlights och så ger vi oss själva lite belysning. Öka belysningen här med, öka skärmstyrkan. Så, nu gör vi en kontroll. På overhead-panelen börjar jag alltid vänster uppifrån. Så vi kickar igång vår IRS så att planet kan ladda fram sin egna position. Det tar ungefär 7 minuter. Står här på displayen. 7 minutes. Här ser bra ut. Ground control kan sätta till on.
Oxygen crew supply on. Ja, det regnar lite, men vi behöver inte sätta igång våra vipers för det. Strobe lights till auto. Vi har cirka 12 grader i Stockholm, så att det ser väl bra ut med temperaturen. Vi kan sänka lite så. Perfekt. Vi gör engine fire test. Bra. APU fire test. Engine 2 fire test. Perfekt. Bränslepumparna kan vi låta vara så länge. De får vara i off-läge till vi har fått rätt mängd bränsle som vi behöver till vår resa. Ser bra ut. Bra, då kan vi faktiskt ta och importera våran flightplan direkt. Så slipper jag skriva in alla waypoints manuellt. För det kan man faktiskt göra när man har flygdatorn kopplat till Simbrief. Så tar vi Initialize Data Rec. Vi ska gå från ESSA till ESPA. ETA, 1 timme 8 minuter. Bra. AOC menu. Tar vi och laddar bränslet så att det ser rätt ut. 6440 kilo. Vi tar och laddar vår payload och passagerare. Load. Så. Går vi tillbaka till AOC menu. Tar vi och skriver in lite data så att flygplanet kan göra sina egna bränslekalkyleringar. Från ESSA till ESPA. Alternate är ESNS, vilken flygplats det nu är. Flight level 370, 7000 fot ska vi hålla. IRS initialize. Ser bra ut. Clear. Bra. Zero fuel weight kan vi bara klicka här. Fuel planning kommer gå 3,8 ton för flygresan. Confirm block. Bra. Så. Allt ser bra ut här. Vi kan väl ta en external kontroll av planet. Bara dubbelkolla så att allt ser bra ut. Vi börjar väl med hjulhusen. Däcken ser fräscha ut. Inget konstigt här. Inget konstigt. Motorerna. Rena och fräscha. Vi kollar vingen. Allt ser rent och fräscht ut. Det bara glänser. Kollar vindklaffar. Allt ser rent och helt ut. Vi kollar bakre hjulen. Lite små slitage, men ändå helt okej. Okay. Ingen oljeläckage. Kollar rodret. Allt verkar vara helt här också.
Då går vi längs med sidan här. De här däcken ser rena och hela ut med lite småslitage, men ändå ingenting som hindrar oss. Inga oljeläckage från underredet. Motorn ser väldigt ren och fräsch ut. Vingen här ser ren ut också. Bra. Nu kollar vi framsidan av motorn. Ser ren och hel ut. Inga konstigheter. Här under har vi inga konstigheter. Och det däcket har vi kollat med. Så, då har vi gjort våran external check av planet. Hoppar vi in igen. Vi kan ställa in autopiloten på 37 000 fot. Så. Vi kan ta en weather request. Det gör vi under AOC menu, weather request. Tar vi send. Så borde vi få fram ett meddelande strax med lite väderinfo. Och lite barometertryck och annat som vi behöver. Och där fick vi det. Så. Går vi tillbaka till AOC menu. Messages received. Och där har vi en new message. ESSA, ESPA. Kan vi ta print på den, så har vi det på en liten lapp som kommer ut från skrivaren. Och då har vi den, collect paper. Det var bra. Då har vi barometertryck, QNH 10003. Ändrar vi den till rätt här, 10003. Då får vi rätt tryck. Kan ändra den här till 10003. Så. Tre minuter kvar till ERS alignment. Vi kan kolla lite hydraultryck. Hydraulics. Ser normalt ut. Bra. Vi kan kolla dörrar så. Då tror jag vi har gjort en check här. Vi kan göra så att vi förbereder våran APU. Som är planets interna generator. Så kan vi koppla loss oss från elkabeln från marken. Så. Så vi kollar här under APU. Där har vi den. Flap open. Då kan vi göra en APU start. Vi kan innan dess sätta igång våra bränslepumpar. Nu är planet tackat. Så APU start. Och då ser vi att N-talen börjar och rulla igång. Temperaturen ökar. APU:n sitter här bak för er som inte vet det. Vi ska bara öka lite drone speed till snabbare. Så. Här bak sitter APU:n. Vi ser att den börjar kicka igång. Alldeles strax borde den vara available. Och där har vi available APU. Då kan vi göra så att vi tar APU bleed igång.
får vi lite tryck ner till motorerna och kabinen får också lite air condition. Så då kan vi koppla loss oss från external power. Behöver vi inte längre. Den behöver vi inte heller. En minut kvar till ESS alignment. Och där ploppar skärmen igång. Nu kollar vi vår flight plan. Ska vi förbereda lite departure information. Nu ska vi från bana 01 left via flygväg Resna 4C. Trycker vi på ESSA. Departure 01L. Via Resna 4C. Där har vi den. Tar vi insert. Kolla flight plan. Ser bra ut. Blir en nordöstlig, nästan norrgående riktning egentligen. Lägga ut bra. ESPA arrival. Och där skulle vi ha ILS 32, bana 32 tror jag. ESPA 32. ILS 32. Och våran star RISEM 4F. Så insert. Kan vi ställa in rätt frekvens för bana 32 också för ILS-en. Och då kollar vi lite charts. Ska vi... Ja, vi är på ESPA där. Så, approach. ILS frequency 109,90 och det stämmer jättebra. Behöver inte ändra den. Då ska vi göra lite performance beräkningar. Transition altitude är 5000 fot i Sverige. Så vi ska använda flaps 1. Flex to temp. Jag har ingen kalkylator just nu, men 57 brukar funka jättebra. Så och då får vi lite V1 133 knop, V-rotate 134 och take-off speed 138 knop. Blir en flex take-off. Så har vi förberett det med. Då är vi redo att ta en engine start och pushback. Så vi sätter på våra beacon lights. Och vi kan koppla på vår lilla tagg. Då ser vi att han håller på att connecta till framhjulet. Vi kan gå in i arc mode. Kan ändra engine mode selecten till start position. Speed brakes kan vi ta armed. Vi låser cockpitdörren. Rudder trim 0. Sen tar vi 0,7 down. Så
Då är han kopplad. Vi kan ta parking brake release. Och så kan vi ta en pushback bakåt. Ingen i vägen. Vi väntar några sekunder för att komma bort från ground crewet. Och så kan vi ta en start engine 2. Och då kan vi ta engine så. Oj, nu hade vi ett plan bakom oss. Då får vi stanna. Det var ju dumt. Kollade vi inte. Ser vi att motor 2 håller på att starta upp. Så. Då kan vi fortsätta vår pushback och så kan vi ta en höger sväng. Då motor 1 igång, motor 2 igång, starting engine 1. Där börjar motor 1 och varva upp. Det här blir jättebra. Stoppar vi vår pushback tag. Parking brakes on. Vi ber han och rulla bort. Motor 1 är strax igång också. Och där är motor 1 available. Då kan vi direkt sätta flaps i position 1. Så, engine mode selected till norm. Då kan vi stänga av APU bleed och APU master switch. Vi sätter igång våra taxi lights. Så. Vi tar en check av våra flight controls. Kolla rodret, ser bra ut. Ailerons. Pitch trim ska vi ta. 0,7 down. Bra. Take off config. Parking brake. Set to max. Signs. Seatbelts on. No smoke on. Cabin check. On. Flight attendants, please prepare for takeoff. Perfekt. Spoilers armed. Flaps takeoff config. Pred windshield sätter vi till auto. Windshear till auto. Och tackas to takeoff. Då så. Mina vänner, är vi redo och påbörjar vår taxi. Parking brake off. Ger vi lite throttle.
Då är vi igång. Rullar ut. Följer vi linjerna här. Och påbörjar vår taxi till bana 01 left. Så. Och så tar vi och svänger till vänster här. Sen ut här till höger. Försöker vi hålla oss centrerade på den gula linjen. Kan man se mellan våra två huvuddisplayer här på pilotsidan, kaptensidan. Vet vi att det är centrerade med noshjulet på linjen. Left. Så vi försöker centrera oss med mittlinjen. Så. En sista check av allt. Vi sätter våra landing lights till on. Så. Då kollar vi motorerna så de är stabila. 40% thrust. Engine monitor stable. Tar vi flex. Nu 20 knop. Weave on. Rotate. Och blev en liten. Så. Försöker vår flygrutt. Gear up. Skulle ha 10 graders climb ungefär, 10-12 graders climb. Flaps up. Och så kan vi sätta thrust.
levers i climb mode. Och så autothrottle och autopilot activated. Och då är vi på väg mot Luleå och Kallax. Vi kan avaktivera våra spoilers. Och då är vi uppe i luften. Och så kan vi ändra vår barometer till standard. 2992, så. Vi har nått 7500 fot. Kan sätta på så vi ser lite metric-siffror också. Vi har nått 2,5 km höjd redan. Dålig visibility, kör med live weather och live traffic data och även live multiplay mode. För att göra det lite mer realistiskt, jag körde ingen ATC då, alltså radiokommunikation, för jag tycker inte det funkar så bra än i Microsoft Flight Simulator. Nu har vi nått 10 000 fot. Verkar vara en stabil climb. Vi kan stänga av våra landing lights, sätta på våra wing lights, taxi lights off. Och så kan vi låta våra passagerare röra sig fritt i kabinen. Vi kan... Ja, ice detected. Får vi sätta på anti-ice, engine 1 and 2. Jag tar på vingarna också. Så inte de fryser här nu för oss. Se om vi ser blå himmel och sol här om en stund. Så här ser det ut inifrån planet om man är passagerare idag. Kan hinna ta en liten kopp kaffe och avnjuta en timmas färd upp till Luleå och Kallax. Kan vi hålla koll på vår flightplan. Vi har 358 sjömil kvar upp till Luleå och Kallax.
Vi kan väl ta en liten kaffe här också. Hålla koll på vart vi är på kartan här någonstans. Vi kan sätta på vår väderradar också. Så. Ingen sol än i sikte, men snart kanske. Gjort åt 760 kilo bränsle, motor 1-2. Nu uppe på 6 kilometers höjd här snart. Här verkar vi slå igenom ett molntäcke snart. Vi kan väl se lite vad det är för temperatur och så i kabinen. Ska vi se här. Condition 23 grader. Perfekt för våra passagerare idag. Hoppas att de hinner avnjuta den här lilla resan. Här så ser vi lite blå himmel, äntligen. Får man lite sol i alla fall som både pilot och passagerare. Vilket är hur gött som helst, en tråkig regnig eftermiddag. Vi kan väl ta och kolla lite. Vi kan ändra ljusstyrkan här. Flypad brightness. Så. Nu har vi en liten calculator. Vi kommer vara på 37 000 fot. Och vi ska för att kunna landa.
På Kallax så ska vi hålla en höjd på, ska vi se här, 1700 fot. Så 111 sjömil innan så ska vi påbörja vår descend. Och vi vill gärna ligga på det 20 sjömil innan, så att 131 sjömil kvar, då kan vi påbörja vår descend med autopiloten. Vi har 321 kvar. Vi har inte nått vår cruising altituden. Vi kommer in precis hinna komma upp och sen är det dags att börja påbörja vår descend neråt. Vi ska se vart vi är på kartan någonstans. Nu kommer vi strax ut över Östersjön. Ja, Microsoft har ju lyckats riktigt bra i alla fall med den här simulatorn, och vädret, månen, scenerin, allt är ju kanon. Så har vi druckit upp våran lilla Starbucks coffee. Så jag tänker väl att vi ska få avnjuta lite scener inifrån planet så länge. Jag återkommer när vi börjar närma oss våran descend.
Ja, då har vi strax nått våran cruising altitude. 37 000 fot. Vi ska se hur långt vi har kvar. 245 sjömil. Så. Våra passagerare får avnjuta en liten stund upp i luften och sen är det dags att påbörja vår descend in mot bana 32, Luleå Kallax. Motorer, allting ser bra ut. Bränsleförbrukning ser bra ut. Vi kan stänga av våra anti-ice för det behöver vi inte längre så. Är vi strax i höjd med Sundsvall. Och om en liten stund så ska vi faktiskt påbörja vår descend. Så ni får avnjuta den här vackra vyn från cockpiten en liten stund till.
Då ska vi strax påbörja våran descend här. Jag har med min lilla co-pilot, min son, som är här precis jämte mig. Han leker med hörlurarna. Så vi har nått 131 där nu och då aktiverar vi. Och sen vi ser att motorerna spinner ner. Och planet påbörjar en nedstigning. Du vill ha kaffe? Du vill ha kaffe? Det är perfekt. Ska du ha kaffe? Ska jag säga hej hej? Hej hej allihopa! Säg hej hej! Elvin pratar i mikrofonen. Jajamän! Elvin är 10 månader gammal.
Ja, då är vi på väg neråt. Jag var tvungen att pausa lite för att fixa lite här hemma. Mata sonen lite annat. Så under tiden det var pausat så upptäckte planet att det var fullt med is i motorerna. Så jag var tvungen att sätta igång anti-ice igen på Engine 1-2 och även på vingarna. Men nu är vi på väg neråt. Och eftersom det är lite halvkastväder så aktiverar vi seatbelt light on så alla passagerare kan sätta sig ner och förbereda inför en landning. På kartan så ser vi, då är vi relativt nära Umeå. Nej, förlåt, mellan Umeå och Luleå. Så snart kommer vi ta en högersväng ut för att räta upp oss mot bana 34 i Kallax. Öka värmen lite så det inte blir för kallt i cockpit eller i kabinen. Då är vi nere på 10 000 fot. Lite små turbulent. Vi kan ta en ny Weather request från Atsum. Send. Och där ska vi ha fått en message received, new message. Tog den. Ser vi här att ESPA, där har vi QNH 1016 just nu.
Så att vi ska förbereda våran performance för approach och knowledge 10-16. Temperaturen är 10 grader. Vindriktning är 60 genom 10. Transition altitude är 5000. Och minimums är, ska vi se här, minimums är 221. 221. Och vi ska göra en full config landing. Så vi ska landa med, när vi slår i marken så går vi ner på 126 knop ungefär. Vi kan aktivera våra landing lights. Så. Vi kan förbereda kabinen. Vi kan aktivera våran LS. Vi ser om vi kan lyckas göra det här borta med LS. Vi har regn. Barometern ska vi ställa om till rätt, och det var 10-16. 10-16. Och där gör vi våran lilla högersväng ut. Så. Tycker vi sakta ner här nu till 220 knop. Första 2.15. Så. Lite halvkass visibilitet. Ta flaps 1 och så kan vi köra manage mode.
Det är ingen vacker landning för våra passagerare idag. Ser inte mycket. Här har vi vackra Norrland, Luleå till vänster. Det var ju fel. Vi ska gå till R208. Så. Landing lights on. Sign on cabin check. Flight attendants, please prepare for landing. Spoilers on. Can ta landing gear down. Of flaps too. Empty eyes off. Vi ska se om autopiloten är med här. CF32 och så se om den följer sin flightplan. Amen.
Ja, vi kan se flygplatsen här borta. Ja, men där är ju banan. Ta en autobreak på medium. Och där börjar planet sin inflygning mot CF32. Det blev ändå en vacker solnedgång över Luleå med molntäcke som börjar lätta upp. Den bilden där är ju oslagbar. Kolla vad vackert det är. En riktigt fin inflygning så här sent en onsdag kväll. Där har vi banan. Så det blir en relativt snabbt justerande approach här. Planet borde egentligen tagit sin långa sväng ut. Jag vet inte varför autopiloten fick för sig att ta en genväg direkt i CF32 egentligen. Vi ska hålla koll på våra diamanter. Nu borde planet börja svänga in mot flygplatsen. Full flaps. Approach mode on. Lock mode on.
Option. Där har vi på våran glide slope. Vi har två röda och två vita lampor som berättar att vi är perfekt positionerade. På väg in. Då slår vi av autopiloten och så bara följer vi vår glide slope. Där har du flare och så reverse. Reverse. Och idle. Och så kommer vi till en full stopp. Och så försöker vi ta oss av landningsbanan så fort som möjligt. Break off. Spoilers down. Kan se om vi kan få en liten parking spot här. Request taxi to gates. Gate 3. Då kan vi ta banan och kan vi ta flaps up. Och så kan vi aktivera våra taxi lights. Och så ska vi ta och hitta till gate 3. Jag tackar att ni har följt med på denna flygningen.
Det kommer fler flygningar såklart med Airbusen. Ja, Dragonfly är alltid redo att flyga korta små flygningar. Ska vi se här om vi kan få ett gate-nummer. Och kolla det med vår drone cam. Vi har våra nummer här. Gate 3 är... Har vi inga nummer här? Oj, oj, oj. Planet var ju på väg att rulla iväg här. Parking brakes behöver ju aktiveras. Så. Ska vi se om vi kan få upp våra flight charts. Airport info. Ska vi se här. Gate 3. Är den i mitten? 3A, 3B. Så det är nog där det andra planet står, tror jag. Vi hoppar tillbaks. Så tar vi och backar lite. Där har vi gate 3. Gate 3. Vi försöker ta en full sväng ut här och rätta upp planet och sen är vi framme vid rätt gate. Så planet har ju väldigt starka motorer så vi ska försöka att inte krocka med terminalen. Och där har vi kommit till full stopp. Och där är vi idle. Parking brake on. Vi kan starta våran APU. Vi kan stänga av våra landing lights. De behövs inte längre. Våra beacon lights off. Wing lights off. Taxi lights off. Och där startar APU:n. APU bleed, seatbelts off och engines off. Så. Och där är vi framme.
Ska se om vi kan få våra passagerare och vi sparkar här. Jajamän. Vi kan få lite bagage som hämtas också. Och sen kan vi ta lite external power. Vi ska ha en flygtur tillbaka alldeles strax här. Så. Nu tackar jag så mycket. Hej Sveits.